Jag heter Hanno Husa och är rektor på Nyköpings hotell- och restaurangskola. Du är här på Gastronomisk Forum i Nyköping, Hanno. Är det kul att prata mat? Det är fantastiskt roligt att få prata mat och måltid och bransch och utveckling. Hänger de andra på då med din entusiasm kring maten? Alltså, alla har en otroligt entusiasm. Grupperna vill ju inte sluta prata. Vi måste ju liksom tvinga oss själva till att runda av och sammanfatta det vi gör. Diskussionerna är varma och härliga och hjärtliga och mycket prat om framtid och utveckling. Vilka samtal har du varit med i så här långt? Nu har jag pratat om hur får vi alla kockar att anamma de lokalproducerade råvarorna. Och det första handlade om branschens stolthet, yrkesstolthet. Ja. De nuddar vi varandra, men pratet är viktigt. Man pratar, kanske inte alltid håller sig till ämnet, men det blir hemskt bra diskussioner, dialoger. Det här andra ämnet, vad kommer du fram till, några slutsatser? Någonting som du vill dela med dig av, som du känner, ja just det där var klokt. Det som är klurigt, alltså det är kul när producenten, kocken, läraren, förädlaren, säljaren möts och kan liksom se att vi måste liksom bara tycka att vi gör bra saker själva. Tro på att vi gör bra saker. Och känna en stolthet för dem och ta bort den här gamla jantetänket att det här var kanske inte så jäkla bra, utan det är riktigt bra att vara stolt över de här sakerna. Och när vi pratar med varandra om bra saker så kommer de bli ännu bättre. Så blir inte ett plus ett, inte ens tre, det blir fyra, fem. Men alltså, vi pratar ju ofta om att dränka den här jante. Verkar ju kunna simma väldigt väl. Men kan det vara enklare att hantera jante om vi tillsammans, som du säger, de här olika aktörerna faktiskt talar väl om det man själv gör och det andra gör? Ja, det är nog nödvändigt att prata tillsammans. Alltså ha en dialog om sakerna. För när var och en pratar om de här sakerna och tänker på det, så tänker man först väldigt mycket på ekonomi och tror inte att det går. Men om man tillsammans börjar prata om dem så hittar man lösningar för hur det ska gå ekonomiskt. Och då finns det goda exempel. Det finns jättemycket bra exempel på där man har lyckats. Där det inte har kostat mer. Där det har faktiskt blivit billigare och bättre och roligare och godare och trevligare och bättre upplevelser för alla. Alltså, jag tänker hoppa till en annan sak nu. Alltså, du har ju massor med elever här nu under de här dagarna. Och jag är jätteimponerad. De verkar tycka det är väldigt roligt och de lägger ner ett stort engagemang. Ja, det gör de. När det blir skarpt, när det blir riktigt, då är de riktigt, riktigt vassa. De är vassa i skolan också. De har väldigt mycket vassa lärare som stöttar och pushar dem och berättar att det här är viktigt. Och när det blir skarpt så blir det ännu viktigare. Och då ser man hur kul de tycker att det här är. Sen såg jag det nu, att när de har fått jobbat med Staffan Nesto från Mattias Dahlgren, hur de liksom tycker det är så otroligt spännande att få träffa en förebild och jobba med. Det var någon som sa det är så stort. Det är stort. Första dagen de jobbade med Staffan så kom de ner till skolan och skulle äta lunch. Och det kom inte sex elever med Staffan, utan det kom sex stycken kockar med Staffan. De liksom hade en helt annan hållning än de har haft tidigare när de är elever i skolan. Och man såg precis på dem hur stolta de var, hur riktigt det var det här de gjorde. Så det är viktigt för skolan att vara med i sådana här sammanhang som Gastronomiskt Forum? Oh ja, alla saker som är skarpa, som är riktiga, som är utanför vardagliga skolan är jätteviktigt. Och Gastronomiskt Forum hoppas vi får bli kvar i Nyköping och att vi hoppas att vi får jobba vidare och att vi hoppas att vi får vara med och laga mat och servera mat nästa år också. Tack snälla Hanno, det hoppas vi med, och sen hoppas du får en trevlig och god middag ikväll. Så vi ses imorgon igen. Ja, tack så mycket, jag ser fram emot samtalet, det fortsatta samtalet ikväll och maten framförallt. Ja, tack.